Hej och välkommen till eftermontering.se. Idag ska vi prata om nya versioner av OBD 11. Och vad är nu då OBD 11? Jo, det är en trådlös felkodsläsare som finns i två versioner. Här har du den äldre versionen som nu finns på marknaden och nu har vi den nya versionen som kommer i dagarna här, och den här kommer komma i tre olika paket. Du har Starter, Pro och Ultimate, och det här är just då Ultimate. Och vad är då den stora skillnaden på den gamla felkodsläsaren och den nya? Jo, den stödjer ju fortfarande Audi, Volkswagen, Seat och Skoda. Och den stora nyheten är att den stödjer ju även iOS. Så alla ni med iPhones kan nu köra OBD-11 via er telefon, och den stödjer fortfarande såklart Android. Rent hårdvarumässigt är det mycket snabbare processor. Säkerheten för era loggar är också mycket bättre. Det kommer komma en uppdatering sen via appen, så det kommer stödja även andra bilmärken. Och där du får med dig i det stora paketet är ju som sagt OBD 11, och du har en mobilhållare. Och du har även en uppdatering från den gamla, att du nu har en nyckelring med en mycket bättre hållare. Vissa av de gamla hade ju inte ens hållare som ni ser där. Plus en liten påse för OBD 11. Mer nyheter och om OBD 11, kolla på länkarna i appen.